Kroppen den binder och lägger ut hinder för själen att slå ut i blom. Ack finge jag lämna min kropp någon gång och skicka ned själen till Rom. Kanske träffa vår påve i stor lustig hatt och höra hur det stod till. Om han brukar lämna sin kropp någon gång och vad han egentligen vill. Kanske dra till Paris, spöka ut sig på något vis. Kanske sprattla vid en cabaret. Att dricka champagne upp vid Sacré-Cœur. Vad säger vår påve om det? Jag lämnar vår påve vid Place de Pigalle. Och jag flyger sådär 1000 mil. Där träffar jag en sanslös sansad man. En lama i exil. Så träffar jag mannen som sa att han fann det. Så har han jämt krubblat på att krubblandet varit ett tidsfördriv som fått hans liv att gå. Ja, nu faller löven och marken blir gul och jag sitter här under en tall. Jag diktar om resor i detta liv och det.